har satt i någon karp. Det finns feta jävla karp. Vad i helvete? Kolla virven. Det här ser inte ut. Kommer det på i alla fall? Ja. Jävlar vad den drar. Herregud. Oj jävlar. Kolla där ute också. Ja vad fan. Det här är en jävla paddel har den i alla fall. Karp. Jag har aldrig sett någon hugga karp. Oh, vad fan! Vad i satan! Jävlar! Jag har inte med en sån vård på sig. Karpjävel! Ja! Monster alltså. Helvete. Ja, det går stora här alltså. Här såg det över ryggen. Alltså vi håller på i 5 minuter. Kommer jag inte ge sig. Nej. Nu kommer den. Har ni flamm eller något? Eller hur fan tar man då? Ja, samma här. Det ger sig inte heller, vet du. Ja, visst. Ja. Ja. Åh, de är äckliga också. Nej, tar upp den här då. Jag vill ha spöt.